Hej Linneas blogg! Idag ska jag ta och berätta hur bra Linnea är på att vara en bra kompis. Hon är jättebra och gör nästan allt förutom det hon inte gör. Här sitter Linnea. Det gjorde hon inte alls. Vad fan, jag blev så... Jag gjorde också det här med barn. Jag har inte sett mina skorna. Ska du lära oss? Ni är jättebra på att sjunga. Gå inte bli seriös.